Många tror att skidsäsongen är över, men i Ski Region, där har den ju bara börjat. Häng med här. Skit också! Ah, det var inte hit de skulle, det var ju dit! Stopp. För här, i Gällö på Mid Sweden 365, där kan man åka skidor varje dag, året om. Häng med! Man kan åka skidor året om. Det, ja, det är som ljusterapi tycker jag det här. Helt underbart. Ja, men det här är ju kanon. Det är det bästa som finns. Skidåkning är ju roligt. Klockren. Super. Det finns också en app att ladda ner till din smarta telefon. Där kan man se hur långt man har åkt, hur länge man har åkt eller vilket tempo man håller. Och nu ska jag sätta en bra varvtid. Parameter som ska stämma här. Blåser det för mycket? 2, 3. Många tror att stopp!